Ja, tack ska du ha. Tack för inbjudan också och roligt att träffa er. Ja, jordbruket är en del av problemet vad det gäller klimatfrågan, och det måste därför också vara en del av lösningen. Och det som vi ska prata om är som kolinlagring i marken. Kan det vara någonting som jordbruket kan bidra med? Det som finns på den här bilden, de här siffrorna, de visar hur mycket kol det finns. Det finns väldigt mycket kol i marken, 1500 petagram, som betyder miljarder ton kol som finns i den översta metern i marken. Och det är dubbelt så mycket som finns i all vegetation ovan jord. Eller tre gånger så mycket. Och det är dubbelt så mycket som det finns i atmosfären som koldioxid och metan och så vidare. Och då kan ni tänka er att små förändringar i den här poolen, om vi flyttar kolatomer från marken till atmosfären, att det har en stor betydelse. Eller den andra vägen, att vi kan lyfta en del av de här kolatomerna här uppe till marken. Det har stor betydelse. Och de naturliga flöden av kol är ju fotosyntesen som driver hela intaget av atmosfärisk kol till bild och biomassa. Det är väldigt stora flöden. De här pilarna, fotosyntesen, det är ungefär 15 gånger så stor som alla utsläpp som vi släpper ut av fossila bränslen. Så det är väldigt stora flöden som är naturliga. Det naturliga kretsloppet, fotosyntes, producerar biomassa. Det ramlar ner på marken, förna, rötter kommer ner till marken, bryts ner och flödet går tillbaks. Och det är väl den balansen som vi måste hantera, hur mycket tillförs, vilken kvalitet, vilken kvantitet av organiskt material som tillförs via fotosyntesen och nedbrytningen. Och nu är det så att nedbrytningen är ganska svårstyrd. Det är massa mikrober som utför det där, och de är ganska svårstyrda. Så det som är väl uppenbart liksom vi kan påverka är hur mycket produceras, hur mycket biomassa producerar vi. Och det är ganska viktigt för den här kolbalansen som jag ska prata om. Det som människan påverkar är ju dels att vi använder fossila källor på en bro till atmosfären, men också det här som avskogningen, landanvändningsförändringar som har konsekvenser. Både att vi tar bort ovanjordisk biomassa, men det som man inte tänker på kanske att det har stora konsekvenser också vad som händer i marken. Kevin nämnde de här siffrorna i morse. Om vi tittar på totala utsläppen som av människans påverkan, alltså mänsklig påverkan, utsläpp, så är det 33 petagram som är fossila bränslen. 3,4 petagram är det som kallas för landanvändningsförändring eller avskogning. Och som tur är att den här siffran har minskat, det är det att den här perioden 2005-2014, om vi skulle ha gått 10 år innan på 90-talet, så var den här siffran mycket större. Och tyvärr har den här stigit med 60% sedan 90-talet. Så det är ungefär 10% av dagens utsläpp, som människans påverkade koldioxidutsläpp, är då från landanvändningsförändring eller avskogning. Och det är knappt hälften av det här kolet som vi släpper ut som hamnar i atmosfären. 30% fastnar i framförallt i boreala skogar, och 26% fastnar i havet. Och det som är intressant i jordbrukssammanhang, det är ju då att hur kan vi minska avskogningen? Och hur kan vi lagra in mer kol i biomassa eller i marken? Det finns den här markinventeringar som vi är inne i tredje omgången nu. Man har börjat på, i början på 90-talet, slutet på 80-talet har man haft den första fullständiga markinventering av jordbruksmark som man har genomfört. Och sen dess har vi haft, är vi inne i tredje omloppet nu som är nästan klar. Och vi har analyserat de här tre punkter i tiden som visas här i genomsnitt för hela Sverige. Hur har kolhalten i marken förändrats under den här tiden, de här 20 åren? Och då ser ni att vi har haft en ökning av kolhalten i marken, det är procent. Från ungefär 2,5% till 2,7% har vi haft en ökning i genomsnitt över all jordbruksmark i Sverige. Och varför har det varit så? Ja, det ser ni på den andra axeln här. Det är andelen vall
i den här jordbruksmarken och vall, det är liksom foderväxter till islare. Och den här andelen vall har ökat från ungefär 35% till nästan 50%. Så nästan 50% av åkermarken utgörs av vall. Och det finns en väldigt bra korrelation om man tittar på detaljer i datasättet, att den här vallökningen har lett till den här ökningen av kolhalt i mark. Och den här ökningen motsvarar ungefär 2,4 megaton koldioxidekvivalenter. Och det är inte försumbart. Vi har hört tidigare att totala utsläppet i Sverige är 54 miljoner ton. Och 2,4 motsvarar då, vad blir det, 4% eller någonting sånt. Så det är ganska betydelsefullt. Ja, vad är det som har drivit andelen vall? Ni vet ju alla att mjölkbönderna har det svårt och mjölkproduktionen har gått ner under de senaste 20 åren. Vi importerar mer och mer mat. Så det är inte mjölkkor och ökningen av mjölk- och köttproduktionen som står bakom den här vallandelen. Det är nästan 300 000 hektar som har ökat vall. Så den drivande faktorn är någonting annat. Det här visar då på länsnivå, skillnaderna mellan den här första inventeringen och den tredje inventeringen. Alltså 1990 versus nuvarande inventering. Vad som har hänt under 20 år. Och då ser ni att på länsnivå, kolhalten i marken på länsnivå, det är 18 av de här 21 länen ligger på positiv och 3 län ligger på negativ. Om man jämför 1990 med 2016. Och drivkraften för det hela, det är då antalet hästar som har ökat. Det här visar under den tiden hur mycket antalet hästar har ökat. Alltså det här betyder 5 gånger, nästan 6 gånger det här länet. Det kanske ni kan gissa vilket län det är då. Vilket län har 6 gånger så mycket hästar som jämfört med 20 år sedan. Ja, det är det länet vi befinner oss nu här då, som har ökat mest. Uppsala, där vi kommer ifrån, är inte så långt ifrån. Men alltså det drivande faktorn för den här vallökningen är antalet hästar. Och det förklarar då den relativa eller förändringen i kolhalten i marken. Nu är det här bara mineraljorden. Sen är det ju en viss andel av jordbruksmarken som är så kallade organogena jordar. Så det är alltså myrmarker som man har dikat ut. Framförallt för 100 år sedan när man behövde mer jordbruksmark. Man dikade stora områden, sänkte sjöar och så vidare. Och det är organiskt material som oxiderar när man sänker grundvatten utan att syre kommer in och mikroberna sätter om det här materialet. Och det släpper ju ut stora mängder. Vi har ungefär 200 000 hektar sådana här jordar som är under jordbruk. Det här visar en kollega och det här måttstocket är ungefär så mycket jord har försvunnit under de senaste 90 åren på en mosse utanför Uppsala som är dränerat från 90 år sedan. Vi har värdefulla svenska tidsserier, det är de här inventeringarna som jag har visat, men vi har också sådana här långliggande försök. Som de här kolhalsförändringarna i marken, de går inte mäta från år till år, utan man måste ha långa tidsserier för att se skillnader. För att statistiskt säkerställa att det finns en skillnad. Och som tur är har vi över hela landet i jordbruksområden ungefär 60 långtidsförsök som vi kan använda för att reda ut olika jordbruksskötselmetoders effekt på kolinlagring. De äldsta är från 1936 och man har alla möjliga växtföljder och skötselmetoder man tittar på. Vi har också ett jordarkiv som vi kan gå tillbaka i tiden och göra analyser av de här jordproverna som har tagits för 50 år sedan, som är också ganska värdefullt när metoderna utvecklas. Det är bara ett exempel som jag ska visa från ett försök, eller 3 försök som ligger i Norrland. Och då har man olika andelar vall i växtföljden. Det är 3 platser. Man har en 6-årig växtföljd, man har 5 år vall, 3 år vall, 2 år eller 1 års vall.
Och resten är då annuella grödor som korn och potatis och så vidare. Och det visar då kolhaltsförändringar över en 30-årsperiod. Man har tre olika fält som börjar på olika kolhalter. Och ni ser alla de här, om man tittar här på 90-talet. Här. Femårsvall är alltid högst och de här gröna ettårsvall alltid lägst. Så i varje fall så är det då kolinlagringen är då mycket större. Vallen bidrar mycket mer till kolinlagring än annuella grödor. Och dessa försök kan vi använda för att kvantifiera då hur mycket skillnaden är då mellan vall och stråsäd. Och sedan kan vi använda det i modeller för att göra prediktioner för hela landet till exempel, som vi gör för klimatrapportering till exempel. Fånggrödor, det är inte, man kan inte, vi ska inte bara odla foder eftersom vi har diskuterat problemen med idisslare och så vidare. Men fånggrödor, om man har nu annuella grödor som spannmål, så kan man använda fånggrödor som ursprungligen har initierats för att minska kväveutlakningen. Men vi har kunnat visa i sådana här långliggande försök att det är också väldigt effektivt för att bygga in kol i marken. Ungefär 1,1 ton koldioxid per hektar och år med fånggröda. Och det gäller ju samma sak för de här bevuxna åkerkanter, särskilt om det finns träd med. Det finns till och med nya planteringar av sådana här träd i åkerlandskapet för att öka biodiversiteten, som är också positiv för kolinlagring. Gödsling ger högre skörd som i sin tur ger högre mullhalt i marken eller högre kolhalt i marken. Det är en sammanställning från 16 försök. Så man ser då gödslingsförsök som man har då mer och mer gödsling åt det hållet och därmed högre produktion. Och det ger också då en kolinlagring. Och det motsvarar då ungefär 1 kilo kväve i gödsling, höjer kolförrådet i marken med ungefär 1 kilo kol. Och det motsvarar till 4 kilo koldioxid ungefär. Så det som man ska undvika, det är barmark. Eftersom barmark, då har man inte någon tillförsel, ingen fotosyntes och man får problem att jorden försvinner. Så det är hög produktion leder till hög kolförråd och vice versa. Och framför allt låga skördar, till exempel ekologisk odling, det ökar arealbehovet. Vi måste ha större areal, det leder till avskogning och i sin tur till lägre kolförråd. Så vi behöver det här arealen som vi har tillgång till. Vi behöver en bra intensiv produktion där vi också har plats för bioenergi och naturmark och skog. Istället för att behöva större ytor för att odla våra jordbruksgrödor. Och det här kommer leda till högre kolhalt i mark. Så produktionen per yta måste öka för att försörja en växande befolkning. Och jordbruksmarken är begränsad, en begränsad resurs som vi måste hushålla med. Det finns framtid. Växtförädling till exempel har tagit större rotsystem. Det här jämför till exempel vanligt vete med ett vilt släkting. Som växtförädlarna håller på med att förädla, att man får, som nämnts tidigare, ett parent vete till exempel. Det finns många problem kvar och det kommer förmodligen inte de närmaste åren. Men i alla fall, det pågår växtförädling för att minska metanutsläpp vid risodling till exempel. Det finns också växtförädling för att minska lustgasutsläpp som är ett stort problem som vi inte har tid nu att prata om. Så sammanfattningsvis, vi kan öka kolförrådet i jordbruksmark. Perenna grödor är det viktigaste att man har permanent grön mark. Antingen fånggrödor eller perenna grödor. Hög produktion är viktig för att inlagra kol och minska arealbehovet. Undvik dränering av organogena marker. Växtförädling den kommer att behövas för att minska påverkan och ny teknik som förra talaren nämnde, hög precision i tid och rum. På Parismötet, COP21-mötet i december förra året,
så tog Frankrike ett initiativ som kallas för 4-promille-initiativet, som betyder att om vi kan öka 4 promille all mark, kolhalten i all mark på jorden med 4 promille, så kan vi ta hand om alla växthusgaser. Ja. Och det visar storleksordningen men också potentialen i den här kolinlagringen som en komplement till den här CCS-metodiken som nämndes av Kevin i morse, då, att man lagrar in i berggrunden. Vi kan också använda marken som ett kollager. Tack för det, Thomas. En applåd.